Mediateori. Vad är mediateori? Jo, det är naturligtvis tankar och reflektioner omkring vad, hur medier används och hur vi använder medier. Kommunikationsteori brukar det kallas. Kommunikationsvetenskap kan det kallas och så vidare. Eller mediateori är ju en del av kommunikationsvetenskapen. Kommunikationsvetenskapen kan innehålla väldigt många andra saker också. Kommunikation, det är ett ord som kommer av latinets communicatio. Och det betyder väl ungefär att dela med sig. Information, det är tankar, budskap, fakta, känslor, åsikter, värderingar och så vidare som vi förmedlar genom då kommunikation till andra. Det kan vara enskilda i form av tal eller personlig kommunikation. Det kan vara massor av människor. Idag kan vi kanske nå nästan hela världens befolkning. De här två gubbarna, Claude Shannon och Warren Deaver, är väldigt intressanta förbröder. De gjorde en insats i början på förra seklet då de började forska på det här med masskommunikation. Hur effektiva ska kommunicera i massmedier. Och de gjorde olika modeller för hur kommunikation uppstår. Både personlig kommunikation och masskommunikation. Och vi kommer in på de modellerna så småningom här. Vi kan alltså säga att vi har två sorters kommunikation. Vi har dels kommunikationsmedel som vi använder för att flytta oss själva från en plats till en annan. Tåg, buss och bil har de tagit med här som kommunikationsmedel. Cyklar är kommunikationsmedel. Ja, våra egna ben är ju kommunikationsmedel. Det tar ju oss från en plats till en annan naturligtvis. Rent fysiskt. Så att fysisk kommunikation är ju ett sätt att använda kommunikationsbegreppet. Men det som vi tänker titta på här, det är de sätt som vi har att kommunicera. De kommunikationssätten som vi har använder vi för att föra över information mellan varandra. Och det kan ju vara tal, det kan vara skrift, det kan vara bilder, det kan vara kroppsspråk, det kan vara, ja, alla uttrycken för de fem sinnena kan vara kommunikationssätt. Det kan ju vara att man rör vid någon, smeker någons kind eller någonting sånt. Det kan vara att man luktar gott för att någon ska tycka att man är en trevlig människa. Det kan vara att man skriver saker, man kan visa bilder, man kan kanske göra något. Smaken är också ett sinne. Det är ett sätt att kommunicera, att göra god mat kanske. Det som är mest grundläggande i kommunikationsbiten är personkommunikation. Det är alltså att vi personligen pratar med varandra. Eller kommunicera på något annat sätt. Personkommunikation kan ju vara en chatt på internet. Det kan vara Skype-samtal. Eller Facebook-samtal. Där man sitter och skriver små meddelanden till varandra. Det kan vara, alltså alltid då det är en kommunikation mellan två personer bara. Då är det personkommunikation. Till skillnad från masskommunikation.
Masskommunikation, det är ju genom massmedier. Det innebär att en person eller ett företag eller en organisation eller staten eller någonting sånt skickar ut information till många människor samtidigt. Man masskommunicerar, alltså det som man vill ha sagt. Man kan naturligtvis testa att kommunicera. Här visar de ett antal munnar som kommunicerar på olika sätt. Den första ser ut att sjunga. Det är ju en form utav kroppsspråk, det här med att urmunnen ser ut också. Den andra ser ut att skrika. Den tredje säger någonting snällt. Den fjärde är lite sensuell kanske. Den femte ler och den sjätte, han kniper ihop munnen. Envägs kommunikation kan man också prata om. Avsändaren, ibland kallar vi honom bara för sändaren, skickar iväg information till en mottagare. Informationen innehåller ofta ett budskap. Det är grunden i masskommunikation. Under envägskommunikation vet inte avsändaren om mottagaren är upptagen eller inte lyssnar. Det vet vi inte. Då vi inte vet om, då vi inte kan se kanske den som tar emot budskapet. Så vet vi inte om mottagaren är upptagen eller inte lyssnar. Vi kanske gör ett radioprogram och pratar i en mikrofon någonstans, och då vet vi inte om mottagaren lyssnar på oss, men vi kan ju se det i form av statistik så småningom, men inte förrän då. Man ser ju då inte heller om de förstår informationen och förstår budskapet. Man kan också tänka sig att de förstår budskapet men kanske struntar i det. Vi kan göra oss blåa med radioprogram om världssvälten, men ingen bryr sig om det, utan alla fortsätter att leva på samma sätt ändå och inte engagera sig för fattiga människor exempelvis. Va? Samma sak i skolan kanske. Vi kanske inte bryr oss så väldigt mycket om vad läraren säger och vi förstår vad han säger, men bryr oss inte så väldigt mycket om det. Så att det kan ju också vara ett sätt.